tillbaka i Little Nightmares igen. Ooh. Så nu så ska vi ta och spela del 3 tror jag. Del 3. Förra gången besegrade vi Mr. Longarm. Så nu ska vi till nästa del. Vem vet vad som väntar? Inte vad vet vad som väntar. Oh, krok. Oh, höj. Nej. Jag går tillbaka. Kan vi rappa i kroken? Kan vi ta tag i kroken? Det kan vi inte. Jo, det kan vi. Vi dinglar. Oj. Ja. Tror vi ska till köket nu. Kocken där uppe. Som vi såg i trailern. Jag vet inte ifall någon tycker jag har spelat demot, men... Ah, ja. Nu drar vi! Wee. Men varför ska... Är jag hungrig nu igen, eller? Nej! Vad ska jag äta för något då? Säg inte att den fälla igen. Ja, där är en musfälla. Jag trodde det skulle ligga något i där. Råttfälla heter det inte, musfälla. Nej. Snälla säg det, jag kommer behöva äta den här råttan, eller hur? Jag är ledsen. Ah! Usch! Åh. Alltså jag vill inte spela som den här karaktären. Jag känner inte som jag är särskilt snäll. Jag åt just upp en där fucking råtta. Alltså. Råttor är inte särskilt snälla ju de heller. Nej. Visst att vi skulle göra så. Är det här blod? Tror du blod? Eller är det typ rött vin eller något? Jag antar att vi kommer behöva putta på den här. Ja, vi kommer behöva den här. Och den rullar. Den rullar av sig själv, men ja. Så, nu kan vi klättra upp. Kocken är där. Nej. Okej, jag kan inte lägga märke till oss. Alltså, han är ju ganska läskig. Alltså, han kan ju bara ta kniven och typ kliva oss på hälften ifall han vill. Det är bara han ser oss. Okej, okay, jag kör runt här. Vänd inte om. Det är lite läskigt. Mr. Kock. Ska vi göra det här då? Vet du vad det här påminner mig om? Åh nej, underbordet.
Där påminner jag mig om den här köksscenen i Jurassic Park. Ni vet den där liksom skedan där. Det är liksom typ en sån de använder för att distrahera raptorerna. Och ja, man ska helt enkelt fly från monstret där. Så det är ganska liknande. Okej. Okay. Attackera den där lilla rackaren. Kan vi gömma oss under bordet? Jag tror vi kan gömma oss under bordet, va? Nej. Det kan vi inte. Vi är fucked. Där blev det tagna. Han stoppar in oss i fisken. Härligt. Och nej, jag är fortfarande inte frisk. Man blir inte frisk över en timme. Måste vi börja om här igen. Åh, det där var nära. Nej, vad fan? Ah. Den här gången märkte han oss. Okej, here we go. Nu kör vi. Okej. Nu vänder han sig om. Okej, det gör han. Jag tänkte bara nej, det gör han inte. Så tänkte jag gå. Okej. Okej. Nu är tillbaka igen. Nu är frågan, hur ska vi göra? Okej, vi får inte ta och stänga där som vi gjorde förra gången. Oh nej. Eller jo. Åh, det är läskigt. Hur ska vi liksom göra? Så gjorde vi förra gången och då upptäckte han oss när vi gick bakom. Men kan inte typ gå bakom där? Eller ska vi kanske distrahera honom så han kommer hit, sen gör vi oss här under. Jag är inte helt säker.
märker ju mig. Skit också. Ah. Det går inte bra, det går inte bra. Nej. Alltså hur gör man det här? Att man ska klättra upp där. Det förstår jag. Men jag vet inte hur jag ska ta mig dit. Måste finnas något sätt att göra det på. Det här är som i episod 2. Eller episod 2. Jo, det är som i episod 2. Episod 2 är det rätt ordet. Det är som i del 2. När vi inte visste, eller när jag inte visste liksom hur jag skulle ta mig förbi utan att han märkte mig. Åh, jag trodde han började märka mig. Eller jag kanske ska gå förbi och bara ställa mig där bakom kanske. Nej, jag är inte helt säker, men okej, vi tar oss i alla fall så här långt. Åh, jag tror vad vi ska göra. När han är där så ska vi stänga mikron. Och antagligen springa runt. Eller jag vet inte. Är det ugnen eller är det en ugn? Kan du bara stå där borta? Okej, han verkar inte ha lika bra. Okej. Jag råkar stänga den av misstag nu, men hur bra var det gömma oss här nu? Men ifall vi går dit när han väl på väg ditåt. Okay, it's worth it a try. Yes, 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 yes. Yes. Nej, han går bakom. Vad ska han gå och göra nu då? Gå bort dit. Oj, oj, vilken fin fisk. Jag går härifrån nu. Och han går bara till skåpet och sätter fisken. Nu hör jag frågan. När ska jag gå? Ja, bra. Gå. Nu kör vi, nu kör vi. Ja, är han där borta? Så nu kommer han hit. Nu vänder han sig om. Klättra. Okej, okay. Jag tror det här är precis som vi gjorde förra gången. Fixa det.
ska vi nu någonstans då? Klättra, klättra, klättra. Nu så. Vi ska upp för hissen, tror jag. Men vad i... Nej! Min galna syster kom nu. Förstörde. När jag spelar in. Som vanligt. Som vanligt ska hon alltid göra något sånt. Var det inte här vi började? Jo, det var ju här vi freaking började. Är det här något skämt eller? Eller ska vi åka ner? Ha. Nej, vi kan åka upp! Yes, okej! Okay. Oh. Eller vänta, åkte vi ner förra gången? Ja, det var det vi gjorde. Jag trodde vi åkte upp förra gången. Men han sa att vi ska hit, för jag vill inte göra om allt det där igen. Det är någon här. Åh nej. Upp, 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 upp. Jag märker inget, va? Jag kan inte se honom någonstans. Men han gick, tror jag. Där är ju nyckeln också. Jag tror vi vet vad vi ska göra. Vi ska ta... Jag tror att vi ska hänga oss här. Nej. Jag trodde att vi skulle studsa i sängen. Men vi får antagligen ingen mer fart. Wee! Hoppa i sängen, alla tyckte det var roligt. Jaha, vi kunde klättra upp här. Jag trodde inte vi kunde klättra upp där ifall vi... Oj, whoosh! Oj! Oj! Åh nej, han kommer efter. Han kommer komma efter. Nej, ja. Man kan ju springa in här. Okej, där är han. Nu ska vi alltså ta nyckeln. Ska vi göra samma skit igen? Och... Ser honom inte. Åh, där är han.
Don't mind me. Oh, jag tror att han märkte mig. Fast jag ska ha en massa grejer där, tror jag. Go, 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 go! Okej, nu har vi chansen. Okej, YOLO. Okej, vi fixar det. Wow, en minuken och vrid om. Och så knäffar vi. Får inte upp här. Dörren. Varför får vi inte upp dörren? Är det någon glitch eller något? Nej, det kan ju inte vara. Ja, vi ska upp där. Okej, det känns som vi ska göra något här. Och sen vrider vi om. Och där kommer det korv. Okej, jag tror att vi ska göra. Vi ska antagligen göra någon så här korv. Korvgrej så vi kan svinga oss dit. Till andra sidan. Det blir kul. Då ska vi alltså in här. Där har vi en sån här sak. Åh, oh, ja. Och så värsta kommer en kock. Nu ska jag fucka för oss. Nej. Så. Kan vi ta en till på vägen? Jag tror att vi kan. För här hängde den, ja. Och hej. Nej. Och hopp. Yes, och sen. Ah! Nu ska vi ner med den där. Så, jag vet inte ifall tre korvar är tillräckligt, men hoppas det. Åh, hej. Åh. Och sådär. Nu har vi fixat det. Och nu tror jag att vi kan dingla. Oh, yes. Och hej, nej. Och hej. Och hej. Och så ja. Har vi våran lilla tändare här. I någon anledning så håller den oändligt länge. Jag vet inte varför. Oj. Vi gömmer oss här inne. Behöver en nyckel här. Här har en hiss. Hup.
Nej! Åh! Oh! Det där var hemskt. Oj, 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 oj. Det där väntar jag mig inte. Holy hell. Då vet vi vad vi ska göra. Vi ska skicka ner hissen och så ska vi gömma oss här inne när kocken kommer. Alltså jag vet att vi kommer behöva skicka ner hissen, men åh, vad äckligt. Det där gav mig nästan en jävla hjärtattack eller något. Okej, redo. Kör, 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 kör. Dog jag inte ner den tillräckligt bara för det. Nu så, nu så, nu så. Kör, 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 kör. In. Det där är inte samma kock som förut. Det finns två utav dem, okej. Det förklarar varför en var i köket medan en typ sov. Ah, det här är inte särskilt roligt. Hur ska vi göra här nu då? Okej. Okay. Har vi sett? Okej, okay, han kommer följa efter oss nu. In här. Jag sa in där. Alltså det här är ganska läskigt. Så det borde. Oh, han har nyckeln där. Hur i hela fridens namn ska vi ta nyckeln? Antagligen när han gör så där. Vi ska antagligen dit. Och sen när han gör så måste vi springa, ta nyckeln och dra. Det här kommer vara väldigt jävla intens. Men alltså nu klart gjort det där igen så. Tid. Vi kan gå in där, verkar det som. Vi väntar ett litet tag på dem sen. För när som helst kan det vända sig om. Oj, okej. Han har antagligen, det verkar som han typ en mask. Där som han typ kliar sig under det, men det verkar inte som han går över hit. Okej. Det är just vad vi kommer behöva göra. Behöva hoppa upp dit och sen springa. Kan vi göra det där? Jag tror inte vi kan det. Kan vi också smyga hit nu? Ah, han märkte oss, okej.
Hur är det tänkt vi ska göra? Ska vi springa? Vi måste springa och plocka upp nyckeln. Men på vilket sätt? Hur ska vi göra det? Jag vet inte vad vi ska göra. Jag antar att det här är enda sättet. Att vi gömmer oss här och när han kollar, då är det bara springa. Okej, nu kör vi. Ja. Och så plockar vi upp den. Yes, kom igen nu. Okej, han kommer nu. Ja, vi ska in här. Okej, vi klarar det i alla fall. Eller vi klarade oss ett litet tag. Okej, bra. Nu går det lite bättre. Okej. Finns det någonting vi kan använda för att typ ta oss... Går typ att ta oss över. Eller typ här kanske. Höp. Yes, där går det. Och sen in där. Oj. Sopnedkastet. Nu är frågan, vad ska vi göra här ner? Okej, klättra upp här. Där kan vi hoppa upp, men... Jag måste kolla lite. Okej, här jobbar de båda med att tvätta disken. Med diska. Men nu är frågan... Vi antar att vi ska hoppa upp här. Typ och sen försöka gå runt eller något här. Åh, under bordet här. Nej, ner! Får vi inte börja om igen? Ska vi typ upp för tallrikarna den här tror jag. Ja, det måste ju vara vad vi ska göra. Vi ska upp där. Okej, nu har jag igen. Vi har kommit upp. Ska vi komma upp här då? Nej, vi lyckas inte. Under bordet. Alltså han kollar ju under, men han märker mig ändå inte.
Vi måste göra någonting. Vi måste kunna komma upp där. Men frågan är hur ska vi komma upp där? Måste ju finnas ett sätt. Don't mind me. Oh, jag märkte inte att det var en spak där förut. Vi drar den. Kan vi? Vi startar något så här. Okej. Vi startar något typ krok. System. Jag tror jag fattar. Vi ska alltså klättra upp på en krok. Antar jag. Och det är så vi ska dra. Och sen ska vi typ krascha en tallrik så vi illustrerar honom. Sen drar vi. Okej. Bra fråga. Kan vi göra det? Kan jag inte... Finns det något mer? Ja, det finns en kopp. Det finns en kopp. Okej. Kör. Kommer båda. Okej, kör. Okej, vi fixar det. Jag tror vi kan dra. Nej, för då kommer vi bara tillbaka ner till sopnedkastet. Okej, vi kommer behöva klättra upp här. Jag hoppas på att de inte märker oss. Eller märker mig. Det är egentligen jag som spelar, men jag säger oss bara för att låtsas som om ni är med. Dörren kan jag dock inte öppna. Hur ska jag göra då? Vi testar på sopnedkastet en gång till och ser ifall det kan... Eller, en gång till. Vi ser ifall det kanske finns något här nere vi kan göra nu. Vi kanske kan klättra upp den här sidan. Nej. Verkar inte så. Det verkar bara gå att klättra upp här. Men då är frågan, hur ska vi få upp dörren? Jag tror vi kommer behöva klättra upp för tallrikarna där, eller kastrullarna, eller vad fan det nu är. Men ja. Give it a try. Går inte. Här går det. Okej, det går på vissa ställen. Kommer vi upp. Upp! Ja! Okej. Och greppa! Tag! Okej, nu hänger vi här. Kommer de inte märka oss nu då? Nå
når oss inte, okej. Han kommer kunna ta mig där, men då drar jag ner här. Oh! Spring, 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 spring! Slida! Under bordet! Ah! Upp! Upp! Och sen hoppa, hoppa, hoppa! Yes! Yes! Oh! Hej då, kockarna! Hej då! Oh! Ah. Nej! Men vad? Nej! Jag såg och gick igenom allt det där och så ramlade jag ner i slutet av den jävla Green Fight eller vad fan det är. En annan sån här stupränna. Och nu blir jag fångad ändå! Åh, det där var så jävla roligt. Jag behövde återuppta inspelningen, för som ni vet på PS4 kan man inte spela in mer än en kvart, så jag behövde återuppta. Så kommer kocken och bara ta mig. Okej, men nu är jag redo. Kör, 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 kör. Nu har vi försprång den här gången. Under bordet, under bordet. Och nej. Nej. Och sen ta det då. Nej. Jag fick inte grepp på. Jag klarade det första gången, men så ramlade jag ner. Nej, det här kommer jag inte fixa. Nej, men det kom inte en krok i rätt tidpunkt. Okej. Nu är det då. Nu är det då. Nu springer jag. Yes, yes. Yes! Nailed it! Woo! Okej, faila inte den här gången. Bra, yes! Woo! Trophy vunnen, köket. Ni ser inte det. Ni ser inte det. Ni ser inte det att jag vann en trophy som heter köket. Men lita på mig. Lita på mig, ni kan tro. Ni kan tro på mig. Ni fixar. Ni kan tro på mig. Så, hoppas jag den här videon. Och nu går vi tillbaka till köket. Vad kan jag för seriöst göra? Åh, vad är det här? Åh, det är en sån där liten nackare. Jag är inte orolig. Här, jag får en kram. Så. Så tänder vi ljuset. Ja, men hur som helst, det var allt för den här videon. Hoppas det gäller det, så ses vi som så här. Skitigt, hej då!